Årets Nobelpristagare i litteratur heter Louise Glick och är amerikansk poet. Hon är född 1943 och är en stor poet av den där sorten som skriver lågmäld, lättillgänglig existentiell poesi som Thomas Tranströmer och Wisława Szymborska skrev. Tydliga, filmiska bilder som läsaren kan njuta av på olika plan. Antingen bara som en vacker bild eller så tänker man vidare och då blottar texten ett filosofiskt djup som man kan vistas länge i. Glick är inte politisk, men hennes dikter tar avstamp i röriga familjerelationer som hon kan väva ihop med växternas liv i sin trädgård eller kanske ge form av en antik myt. Sorgen ligger och bultar i de här dikterna, men Glick blir aldrig någonsin sentimental. Personlig? Ja. Privat? Nej. Louise Glick växte upp med en pappa som var uppfinnare och affärsman och en mamma som var hemmafru fast hon egentligen kanske hade velat bli något annat. Det var en familj som bar på mycket sorg. I dikterna förekommer bland annat en lilla syster som dog vid födseln. Louise hade trassliga relationer med sin mamma och älskade sin pappa. Hon utvecklade anorexia i tidiga tonåren och hade stora problem upp i vuxen ålder med ätstörningar. Och själv säger hon att de var ett sorts sätt att protestera mot modern på. Hon gick en sorts anpassad studiegång på universitetet men orkade till slut inte fullfölja den på grund av sina ätproblem. Och istället så hoppade hon av och jobbade som sekreterare. Hon gifte sig och så skilde hon sig. Nästan på en gång. 1968 publicerade hon sin första diktsamling, träffade en ny man och fick en son. Och då börjar en ny epok i hennes liv som är lugnare och bättre också för hennes skrivande. Och det här gjorde att hon sen gav ut 4 diktsamlingar och sen det som kom att bli hennes stora genombrott, diktsamlingen Ararat, som hon skrev efter det att hennes far hade gått bort. På svenska finns 3 av hennes 16 diktsamlingar. Ararat, Vild Iris och Averno. Och en fjärde är på gång. Nu tänkte jag att jag skulle läsa 2 dikter. Och den första heter Ny värld. Som jag såg det höll min far ner min mor under hela hennes liv. Som med blytyngder runt hennes anklar. Hon var en hoppfull natur. Hon ville resa, gå på teater, på museer. Det han ville var att ligga på soffan med Times över ansiktet. Så att döden när den kom inte verkade förändra särskilt mycket. I par som detta, där överenskommelsen är att göra saker tillsammans, är det alltid den mest aktiva som avstår, ger efter. Man kan inte gå på museum med någon som vägrar öppna ögonen. Jag trodde att min fars död skulle befria min mor. På sätt och vis blev det så. Hon reser, hon ser på god konst, men hon flyter. Likt ett barns ballong som försvinner i samma ögonblick man släpper taget. Eller likt en astronaut som på något vis förlorar taget och måste sväva fritt i rymden och veta att hur lång tid det än tar, är det detta som återstår av livet. På så sätt är hon fri, utan samband med världen. Den nästa dikten heter Snö. Sent i december. Min far och jag är på väg till New York för att gå på cirkus. Han bär mig på sina axlar i den skarpa vinden. Vita pappersbitar blåser kring järnvägsspåren. Min far tyckte om att stå så och bära mig så att han inte kunde se mig. Jag minns hur jag såg rakt fram in i den värld min far såg. Jag höll på att lära mig att ta till mig dess tomhet. Den tunga snön som inte föll men blåste omkring oss.
Thank you.